Ja man, då står jag här med Thomas Jädgoppen Nilsson. Tänkte ställa lite frågor. Hur är det? Jo då, det är bra. Härligt. Hur har ditt fiskeår varit 2016? Ja, fiske 2016, det är de turen jag lyckades komma ut. De var faktiskt bra. Det blev lite begränsat på grund av min arbetsskada som jag hade. Men procentmässigt, mycket bra. Härligt. Hur ser betutbyggandet ut? Har du några nya produkter på G? Jag har ju tagit fram, eller rättare sagt återtagit en gammal modell som jag tog ur bruk nästan i början. Som jag blivit tjatad på att börja tillverka. Och så efter jag skickade första modellen, eller första betet som jag återtog. 2 dagar senare så efter att han fick den så fick jag en rapport från 10,6. Härligt. Fint bete. Härligt. Hur tror du massan kommer bli? Grym. Som vanligt. Du bättre varje år. Ja, precis. Vad förväntar du av 2017? Massa stora gäddor. Götta. hur ser PB:t ut? Hur stort är PB:t och vad fick du det på? Jag fick PB 1174 på Spinky. Skitmört. Tips, köp det betet. Jättefint bete. Då får jag tacka så mycket. Tack själv. Ha det gött.